Hei Michael, nå sitter jeg datter her, klar til et nytt kappingar her. Det nok mange folk som sitter hjemme og spent til første hjemme-distan Jakovi, som i morgen, leir det, klokken tjei, til lagt opp til en akkurat kveld til vi jobber med. Men jeg husker vi skulle lukke å begynne vi til nytt kappingar nå, til folk færre og til nytt folk kom til. Vi da finner ikke løggers for Rene Shaki og Maspo Mikkelsen, eller HP. Så vi finner ikke en spiller som Patrick da Silva. Og så en letta, som du sier, de kallar för Sabala, men vi kallar för Shapa, det är rätt, vi hoppar nu, ja. Ja, och en ukraine som heter Dimitro, som du kallar för Dimo. Dimi. Dimi, yeah. Yes. Han tar för att fepa en skickla lära sig nu, köken kaffe grejer. Och så Miner Johansson, också kom natt, vi hoppar. Men vad är det för folk vi tar finns ju? Alltså, kommer det bröjt och spela till Montle Fjör, vi snuttar faktiskt någon. Nei, at det sjålvan til nyanser vi alltid utvikler og mentar hvert fra eller rundt andre, og tar vi tillegg til det slaget av spillere man hever, som heller til å gode spillere vi da finner ikke, og spillere som hever noen rønter, svenske spillere, og spillere som faller å kjøtt til, kan man si, bare sosialt, men det er ikke noen til hvordan vi da har spilt. Og så det sånn som jeg har sagt så ofte for en parstre av okkara strategi at heva et visst flow i håpen om det. Vi vil gjerne heva herre kapping, vi vil heva svenka leikere, og vi trykker på at det beste framover for okkara framveis. Så det krever et trusht av håpen, et naturlig trusht, og det er noe som jeg har spelet en truva støyla vel vi, at det er en dynamikker og ikke okkara. Så jeg vant til at spelaren for å tale, at alle hadde spelet tale, några spelare nu känner folk, men det är inte nivå om att det är spelare vi öllig hör gusk. Ja, är det månader? Nu finns det två spelare som har spelat i Bridgestadsen för ur HP. Alltså, är det månader få spelare ur följön i Nyhubben? Eller så har det kommit igång? Alltså, jag vill säga, och här som för någon är tända om sina särliga caser. Det är nedhäver Ungenry Ivo om dikten av Johnon. Han är allt så stöd i förhållande till sin fysik, sin affär. Men han vill finna något alldeles i HP och spalt faktiskt rätt i oräckliga de sista 2 åren. Och tog blev match öliga gott. Han hever öliga något som vi lejtade efter. Han hever en mentala styrka, ett driv, speed och en orske som är exceptionell. Han är aggressiver. Det är något som vi lägger stå en dänta i åkra spela. Och Mass hever spalt öliga lite i eisen vägna skier. Och jag har följt honom från första dagen han kom till följare. Så bara en av hotellen var en helt exceptionell spelare. Men han flyr sin underrätare, han finns ju sina lag överskar för nekva skärven. Så vi har brukt en orske på att få han späkliga träna igen till att kunna spela fast och räckliga. En lojare gör det inte väl, men vi ansöljer väl efter att han inte spalt fotlandisten. Så det är en spelare som jag vet att alla svenskar är öll och hår och jäsna. Så i så mat känner man där mer inngängande än kanske att du hur utländska spelare. Ta särskilt vad CV, du särskilt videoklipp. Men jag vet inte hur jag hittar till en helg om kappingar är ju en spelare att jag är scout igen. Jag hittar till bråttom. Så till er som att det är lättare att vidare komma affär tar man till förska spelare. Ja, en utländsk spelare som vann Görsten i fjol, det var Bob, alla barn. Han spelade inte så länge mot, men han skorade en äggmål på 12 minuter när han spelade. Nu får han lätta in att här plås på ett långt skorade 2 mål, så han är det är som långt kommit igång, men hur är det lätten som kommer in att göra samma med Paul? Ja, kanske ska sända en hälsa från Bob nu. Jag tar sig också verkligen vid en veter och han leder hälsa kvar jag för ödlån runt om KV. Hävd har gått. Hesen spelaren som kommer är en spelare i allra bästa alter, 22 år. Och har haft sottmål och rättlig hövmålstige. Och har skorat näckmål och landslivsnivå för Lettland. Men jag har haft en karriär som har varit för orek av någon läge upp på allt. Och vi hoppas på att kunna få han upp på ett nivå som man kanske inte har varit för än bättre än han har varit. Andra nivå man har varit öliga goda dikter och han är en synder övrigt spelare i en paddel. Så jag tycker att som vi bad på paddel så blir det talan om ett par som kan spela samman men en som tar att spela kvar så är det två spelare som är i en synder imiskjör vid imiskun dikten och till något som vi har huggit efter. Ja, och det är just några unga klacksingar som jag vill upp i Sudjar. Det är några unga som har funnits köpmalla och gör, som vänjar vi. Och kanske Jan, han är ju vi i några år nu, spalt inte så några i fjör. Han spalt faktiskt några distor, men inte några minuter.
Hva kan vi vente av hånden, ja? Er han bedre fire år? Ja, han bedre fire år. Det stadigvæk så vi danser etter. Det signaler vi kvarst på ting i fysikken og sånn, men som helst han et bedre sted enn han er. Og han en veldig effektiv spillere, gjør nekk mål per minutt, og en spillere som vi halter hever allanslig støy hvis vi slipper å få han å spille jant i betøy. Så det her som utfordringen som ligger, som helt vi øl opp mesterskjøp i honom, og jeg vant til at man kommer til å sitte han i dyst i morgen. Men Eisen Børge har ikke risa fett, og vi helt ommetallig størsker, og flott så selger vi kraft. Det sånne formen, noe som vi har kritiseret han for. Her har han ikke noe lov å gjøre. Han finner en bedre fysikk, bedre orske, bedre konsentrasjonsevne, og han teker risa fett akkurat nå. Hvis vi skal nevne at det unge, så en sånn som David Andreasen har ivrask og øyelig positivt. Han har flott seg på et år vi mulig av fett og næsene. Så her er øyelig en spennende vante. Her som vi da de håper at se en spiller egen ekvar kanskje fra början. Det var Ola, men han er veldig åhøpende og fikk en attacken av foten og er ute i noen viker, men det er ikke noe varlig, så hvis få suttet han innenfor en tvertsuttet viker, og det er noe som vi er faktisk øyelig spent på, siden han er jo en av dere aller evner å gjøre spillere. Ja, det er noe man tykker på å få, at det er ikke så lenge skjer som han finner ikke. Men ja, som første distrin, Heimadistrin, han var så i Klaksvik, leier på Klan Kjei, så hører han nok negan ikke folk. Vi spalte jo større slapp av disse med 86, det har vi vunnet nok så trygg han sier. Men hva var det så, var det etter samme distrin, eller hva vant han ikke annet? Nei, det var ikke samme distrin. Altså, større slapp av distrin, lustet vei li som var av ved, till tvärviker så igen så till tycker Berlin är fysiskt bättre för det landet östern. Det får vant i isen är att kanske på 60 då spelade vi en lite sånt mindre risk och häs för. Och tog kan distrum blue över så i stort sett bara det som insisterar där något snäcko på spela bulten ut. Och tager att distrum blue är i period och nöjliga underhållande. Men jeg trykker vi at vi skulle brinne jo om vi tåler en sånn dyst. Det var et liv som kommer å prøve at senke tempo i dyst når råkner vi. Det har vi sett før i havn, det har vi spalt i modemmen. Og jeg vant til et liv som kanskje er sønne verner enn det var jo stort sett på dyst nå. Sexet er rævlig enn det spennende unge spillere. Vi er et og hun er det største kontrolle i og det er en sønne oppgave til å kunne trykke at her ikke slipper å spille seg heiter vi tog i fasen i dysten, men jeg forventer en øyelig avbjørende dyst, og jeg heldte det en øyelig spennende og stor oppgave å få at her i Norge er langt nå i øren omfør. Ja, takk for det, Michael. Det var spennende, og gå en dyst til morgen. Ja, takk for det.